inför Gud, den allvetande, och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Christian Fredrik Frans Mikael Carl Valdemar Georg, om du vill hava denna Ingrid Victoria Sofia Louise Margareta till din äkta hustru och älska henne i nöd och lust. Ja. Inför Gud, den allvetande, och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Ingrid Victoria Sofia Louise Margareta, om du vill hava denna Christian Fredrik Frans Mikael Carl Valdemar Georg till direkta man och älska honom i nöd och lust. Ja. Innesluta en varm önskan om framtida lycka för eder och i fast förhoppning att genom eder brodersbandet mellan Danmark och Sverige ska knytas allt starkare och starkare. Med denna önskan och i denna förhoppning sångar bröder ringa
vi, det danska kronprinsparet, ett fyrfaldigt leve. Det är det!